Ordspråksboken kapitel 7. Budets nytta och skökornas akt. Min son, behåll mina ord och göm mina bud nära dig. Behåll mina bud så får du leva och min lag så som din ögonsten. Bind den på dina fingrar, skriv den på ditt hjärtas tavla. Säg till visheten, du är min syster, och kalla klokheten din nära vän. Att du bevarad blir för en främmande kvinna, för en annan som släta ord vill ge dig. Ty fönstret på mitt hus såg jag ut genom gallret och såg ibland de fåkunniga och upptäckte ibland den bland människors barn en galen yngling. Den han gick på gatan ut med ett hörn och trädde in på vägen och hennes hus. I skymningen om aftonen av dagen då det natt vart och mörkret föll in. Och se, där mötte honom en kvinna i skökoklädnad och listig. Hon var vildsinnad och ostyrig så att hennes fötter inte kunna bliva kvar i sitt hus. Nu är hon ute, nu på gatan och vaktar vid alla hörn. Hon tog honom fatt och kysste honom utan skam och sade till honom, jag har idag betalat tackoffer för mig och mitt löfte. Förklaring efter Peter Fjellstedt. Genom detta föregivande att ett tackoffer blivit offrat till följe av ett gjort löfte skall över den tillredda måltiden kastas ett heligt sken och själva otukten därigenom bemantlas. Med dessa ord vill skökan både lugna sitt eget samvete och borttaga all betänklighet hos den som ska lockas in i snaran. Du behöver inte vara rädd, jag har gjort en god gärning. Jag är from och har nu en försonad Gud. Och av offret är en kostlig måltid beredd. Förförelsen är allvarligast då när den kläder sig ut i ett sken av oskuld och fromhet. Djävulen är farligast när han förskapar sig till en ljusets ängel. Även i kristenheten finner man många som med lättat samvete synda på ny räkning då de har begått Herrens nattvard. Emedan de inbillar sig att de har fått förlåtelse för sina förra synder. Somliga utföra sina onda uppsåt utan betänklighet. Kort förrän de ämnar sig till Herrens nattvard i den inbildning att de då skulle få förlåtelse så att de icke längre behöva bära den synden. Denna okunnighet och detta fasansfulla missbruk av nådens medel finnes ännu på många ställen i vårt fädernesland. Särledes verksam är Satan att fresta människorna med kötsliga begär just då andliga rörelse i hjärtat börja. Med köttet vill frestaren utsläcka anden. Sköka i Bibeln är också en bild på synden. Synden som förför människans själ. Skökan är som synden och som tjatar och gnatar i människors sinnelag. Att man ska göra det och handla sig och så. För Gud skulle ju ändå vara förlåtande. Och så syndar man i regel medvetet på nåden.
Då synden är som en sköka, så vill den alltid lura iväg den frälsta själen till alla möjliga utsvävningar. Och tyvärr så ger man vika ibland och det ser så rent och ofarligt och skenheligt ut. Och då man faller för denna sköka så börjar mer och mer samvetet att fördunklas och man börjar istället bli förhärdad. Det är bättre att fly och inte ens låta skökan få tala. Synden ska inte få tala i ditt hjärta, för om du lyssnar på den så kommer du snart att falla för frestelsen. Nej, lyssna på den helige ande istället. Och tänk dig så här, hade jag kunnat handla eller göra si och så om min mästare hade stått bredvid mig och tittat på? Nej, då kommer ju plötsligt andra tankar och då vaknar ju samvetet till. Ty lagen är ju skriven i våra hjärtan så att vi ska veta vad som är rätt och fel med den heliga andes hjälp.